we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. What we know what we have, let's hold on tight. For what we're looking for. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather. Some cheese? With you and I, the future is bright. Men, ja, i alla fall fortfarande 3 stjärnor. Jag fick ju 5 rätt förra helgen på den stora också. Så nu hoppas jag att kan få bli en full pott idag. Men det är för stora och spika 4 guys dream och wild love. Då har jag liksom. Det beror på om första loppet är mer öppet än jag tror. För där har jag 3 hästar bara på stora men massvis på den andra. Och så kör jag Wild Love, Farlanderam och så Speed Witch redan i tredje. Alternativet är att jag tar den där jävla Nobaman i fjärde. Det känns, eller är det bara i tredje? Stefan Persson var ju ute igår. Vi håller på att fixa badrummet. Och ni ska få följa med när vi gör det. Men jag måste förvarna. Det ser ut som skit. Och jävlar vad grejer jag har. Och schampon. Jag har jättemycket schampon. Nu har jag sagt det. Jag är lite nervös. Visa faktiskt. En tid är så. You've heard it all before. Honest but I know. Left these years ago. I was young and I'm old. Still care for the void. We don't need the past in our lives for tomorrow. Never see the end of the night filled with sorrow. What do we do to love? What do we do to love? What do we do to love? When everything's said and done. What do we do to love? What do we do to love? Nej, sen när jag badar hunden. Mm.
Och det går ju att ha den från det hållet också, nu när det är ljus. Ja, och härifrån. Ja. Och det blir ju bra, jag ser ju här i att det blir ju bra. Mm. Och det är bra kvalitet. Mm. Det blir ju bra. Och sen så blir det bra åt det här hållet också, för då kan man ha produkter där. Ja, men du ser, det blir ju ingen skugga av mig. Mm. Det är så pass ljust från det där hållet så att det inte blir någon skugga. Mm. Perfekt. Och det vart mysigt, det vart inte fult. 620 kronor. 620 kronor? Ja. Men skickade du det då? Mm, varför skulle jag sånt här? Fall att de skulle ha på butiken krav att stoppa på det men munskydd om du ville komma in. Tänkte att det är bra att säga vad vi ska göra också. Vi ska åka in och handla den sista julklappen, eller Anna? Den sista julklappen. Det är dags. Julen är på torsdag. Idag är det lördag. Och vi har en person kvar att handla till. Eller? Mm. Och julklappsleken. Julklappsspelet. Ska jag handla det också? Nej, men ifall vi hittar något. Okej. Okay. Ja. Jag har två. Nej. Jag har 120 kronor kvar att handla för till julklappsspelet. Mm. Okej, okay. Men då åker vi in till Borlänge då. Yes. What do we do to love when everything's said and done? What do we do to love? What do we do to love? So damn hot. Men nu ser man ju att det ändå är. Så man kan köra in och ställa till sig. Alltså, man... men är det verkligen det? För jag ja, du gjorde som de har byggt in det där. Men så man kan ju inte mötas här nu. Nej, men det behöver för man att folk har ställt sig sådär. Kanske man inte behöver då. Jag tror inte att det är så. Nej, men det ser ju verkligen ut så på vägen att man har byggt in och sen ut igen på andra främre. Mm. Varför ska det alltid så någon jävla bussjävel som man inte ser igenom? Mm. Ja, jag blir mer arg på sådana där som fuskar. Så att man håller på att bli påkörd. Ja, faktiskt. Men det är det folk inte tror. Men där kan man alltid hitta någonting, för de har så, när det är just julklappsleken. Mm. De har ju spel, de har pyssel, alltså smått och sånt där. Bra. Men det är folk som åker jul och åker skidor och corona. Vad är för datum idag? 19. Jag öppnar rum imorgon. Jaha. Men det är åt fel håll. Ni åker åt fel håll! Nej, det är ju... enfiligt. Det är inga linjer. We don't need the past and the lies for tomorrow. Never see the end of the night for sorrow. Det här blir skitbra. Jag litar inte på dig när du kör min bil. Nej, inte väl. Okej, affären är på. Mat. Salado. Salad. Tillbaka från, eller tillbaka i badrummet. Det vart väldigt bra. Det vart mycket ljusare. Oj, ser ni någonting?
Jag har fortfarande inte städat dock. Men vi ska.